svenska spelarna som tog sig vidare från första omgången. Hur var det i matchen? Jag tyckte den var helt okej. Började lite nervöst. Det är alltid tufft med första rundan och så svensk möte. Men jag lyckades ta med om det. Ganska stabilt sett. Hur är det att spela Pace Salco? Nej, det är jättekul. Det är skönt att vara på hemmaplan. Eller i Sverige. Och så, ja, kul tävling. Säger de startfältet? Det är tufft. Mycket bra spelare och ja, tufft från första rundan. Liksom. Vidare också i ITF-tävlingen. Stort grattis. Tack. Ta oss igenom matchen. Jag började inte så jättebra. Hittade inte riktigt min nivå, men det kom in i det mer och mer. Andra set blev bättre. Var stabil i tiebreaket. Sen andra set tyckte jag att jag bara släppte loss och gick med. Du, vad betyder Salco Open? Det är stort. Man har varit här som varit liten, så att det betyder mycket att få komma tillbaka och fortsätta. Har du tittat vidare i spelträdet? Lite har jag tittat. Hur ser det ut? Nej, det ser bra ut. Det är många bra spelare, så en match i taget får man ta. Stort grattis. Tack så mycket. Hur var matchen enligt dig? Jo, jag spelade faktiskt riktigt bra idag. Ja, det var bra spel. Vad var spelidén? Ja, jag skulle bara spela mitt spel, spela mycket cross, aggressiv och våga spela ut. Och det var det jag gjorde idag. Jag lyckades med det. Ja, det gjorde du bra. Hur långt har du tänkt att gå i Salcoppen? Jo, man vill ju alltid vinna. Men det viktigaste är att fokusera på match på match och göra sitt bästa. Har du hunnit kolla på spelträdet nästa match? Det har jag faktiskt inte gjort. Nej, för du tar match på match. Exakt. Mycket bra. Vi ska bara kolla dig. I början. Det är första tävlingen på året och ja, hon var lite svårspelad. Spelade väldigt lågt men också toppade en del och var lite klurig. Spelade lite som en kille. Så det var lite nervöst, men det gick bra. Vad var din gameplan? Jag försökte sätta mycket första servar för jag tyckte jag fick ut mycket av dem och använda min forehand och styra. Och det fick du? Ja. Ja. Andra omgången i Salco Open, har du hunnit kolla på nästa motstånd? Jag tror de spelar på bara tre, så jag ska nog gå och kolla på dem nu. Det ska du nog göra. Ja. Bra, lycka till. Tack.